där in och så skirar vi bort så hjälper vi dem med pojkarna in. Sen ska vi fortsätta i den riktningen. Ja. Arméns musikkår Norrland enligt order. Överste löjtnant, kurs 0031, 17 elever. Jag tar befälet. God middag, fallskärmsjägare. God middag, överste löjtnant. Manöver. Vi står nu vid slutet av en 8 veckor långa kurs i fallskärmsjägartjänst. Jag vet att ni har förbättrat era personliga färdigheter, kunskaper och färdigheter som soldater. Jag har lärt er att föra små patruller under kärva förhållanden. Och jag vet också att ni har utvecklat er mentala och fysiska förmåga. Alla de här egenskaperna leder fram till en möjlighet att verka som föregångsmän, vilket är den viktigaste förutsättningen för att utöva ett gott ledarskap. Inte bara i militär, utan i hela resten av samhället också. Jag återkommer till det här med föregångsmannaskap. Men är det någonting jag vill att vi ska ha med ifrån den här kursen, så är det just förbundsmannaskap. Och genom det sätt som ni har genomfört kursen så har ni mycket god förutsättning att också kunna utöva detta. Och jag hoppas att ni tar med de här egenskaperna och kunskaperna nu till era respektive hemförband och i möjligaste mån implementera detta i era dagliga gärning. Vi övergår nu till ordparad. När jag nu utnämner er till fallskärmsjägare genom att fästa vår gyllene örn på den plats på vapenrocken var under hjärtat klappar, erinrar jag er om vad detta innebär. En fallskärmsjägare är i alla avseenden en föregångsman, såväl i krig som i fred. Hans handlingar ska präglas av skolans valspråk som är vilja, mod, uthållighet. Det vill säga, viljan att göra något, modet att våga göra det och uthålligheten att orka göra det även under de svåraste påfrestningarna. Tack och Erik! Tack så mycket. Thank you.
det pris som kommer till. Ja, det är ju få förunnat att få leverera vapen till svenska försvaret idag. Jag är stolt för att få göra det. Det jag är lite orolig för det är om det införs om licens på knivar och mejslar i Sverige. Men i alla fall, det blir det bästa för mig. Tackar. Tillsätt till bästa kämpa. Därmed var ceremonin avslutad och jag vill då som avslutning tacka kurschefen och hans lärare för ett väl genomfört arbete och även er elever för en mycket god insats. Tack till Arméns musikkår Norrland för ett mycket gott jobb. Major Gräs ger ordet för fortsatt verksamhet och jag föreslår att örnarna stoppas ner som inte ramlar av. Ja, jag stoppa ner örnarna, ni hörde i orden. Därefter så kommer det serveras i baren en drink. Mm.